Alltså ibland känns det rätt bra att hamna på 1000-strecket alltså. Men jag vet inte om man ska sitta med solglasögon inne. Även om det är ljust här så... Nej, jag tror inte det. Nej. Hallå och välkommen tillbaka till en helt ny video. Och i den här videon ska vi alltså prata om 6 stycken youtubers som har hållit mig nära. Hållit mig nära mot hjärtat. Som har hjälpt mig och gett tips. De har gett motivation. De har gett mig inspiration. Alltså... allt vad du kan hitta för att kunna lyckas på YouTube. Så vi kan tänka börja med Tommy Starsson. En av YouTubes mest kreativa kreatörer tycker jag, enligt mig själv. Alltså min egen åsikt. Han har gett så mycket tips, tricks. Och alla olika jävla tips om hur du ska göra kanalen. Hur du ska bygga upp den. Hur du ska lägga upp allting. Och alltså massa sådana grejer. Han har så mycket information. Han höll på i 1 år med en pakt. Så han la ut en video varje dag klockan 7 varje morgon. Nu är han förbi den pakten, så nu lägger han ut lite bättre videor med bättre format. Jag tycker verkligen ni som vill bli youtubers, gå in och följ Tommy Starsson så kommer han lära dig ännu mer om hur du kan växa. Sen vill jag ha en favoritfamilj på YouTube som heter Familjen Åkerstrand. Som alltså vi kan visa mycket om familjen, alltså jag tycker de är jättebra för de verkligen gör verkligen saker tillsammans, och det är en väldigt rolig sak för familjen också att göra, att man går ihop och gör en kanal tillsammans. Det tycker jag är riktigt imponerande och jag gillar verkligen att kolla på dem, och jag hoppas att ni, Familjen Åkerstrand, kommer komma högre också, för det ser jag fram emot att se. Vi går vidare till en riktig stjärna på YouTube som kan klippa enormt grymma B-rolls. Nej, Kevin Hamborg är den personen som kan klippa en riktigt bra B-roll som man säger, eller B-ruller som man säger i Sverige, och få riktigt sjuka och bra skarpa bilder. Han tipsar även också mycket om grejer du kan göra på YouTube, och han är en väldigt bra person som ger dig inspiration och kan även hjälpa dig med att kunna filma på en teknik som blir lite mer inlevelse i dina klipp. Vilket jag har börjat lära mig nu lite grann smått med den här nya kameran, Canon M50. Och jag håller på att öva fortfarande, men jag har lite små grejer som jag ska kunna fortsätta träna på lite innan det blir något riktigt bra utav det. Vi går vidare till Billy Andersson som är min lilla partner där hemma i Törboda, inte så långt härifrån Skövde. Vi har gjort videor ihop och det kommer bli ännu mer videor ihop, och ja, alltså han visade mig också att alltså man måste fortsätta våga göra det man ska göra, och det är kul att vi gör saker ihop, så därför tycker jag motivationen liksom att man har honom där och att man hjälper varandra liksom, det är skitkul. Just nu har han tagit lite paus, men vi kommer att komma tillbaka med bra material så småningom. Vi har alltså kanalen På Riktigt med Amanda och Sunny, men just nu är det lite paus på den kanalen, men de har gett mig otroligt mycket inspiration på videoidéer till exempel. Just nu vad jag vet så är det bara Amanda just nu som driver kanalen än så länge. Så jag hoppas att du kommer snart tillbaka, det vore jättekul att se dig med ett nytt klipp. Men jag vill tacka också dig Amanda för du har stöttat mig så mycket det senaste, och jag är jätteglad för detta. Den minsta personen som jag följer på YouTube är Elvis Elvira. En liten tjej som pysslar lite med YouTube, gör många olika grejer, följer YouTube-trenderna. Hon har med sig familjen lite där också. Jag tycker det är jätteroligt. Även de små kan bli något utav det större också. Jag kollar på dina videor hela tiden, Elvis Elvira, och jag tycker de är jätteintressanta. Så fortsätt göra det du gör och fortsätt inspirera. Där har vi alltså alla de 6 youtubersarna som inspirerar så mycket för mig och som jag gärna vill kunna ge någonting. Jag vill kunna ge lite hopp tillbaka, och det kommer jag göra. Därför kommer ni alla som är nämnda här, ni kommer hamna som utvalda kanaler på min kanal. Där mina följare kan gå in och kolla på er också. Och så finns även era länkar länkades i beskrivningen också. Så ni kan gå in och kika där också. 1000 prenumeranter. Det är hur gött som helst. Jag har blivit godkänd som YouTube-partner. Det är fruktansvärt roligt. Och jag tackar jättemycket för alla mina
följare där ute. Ni behöver inte vänta så länge för att det ska komma en ny video, utan jag kommer att jobba på ordentligt nu, tänker jag. Jag skaffar lite nya grejer och det gäller att jag ska få igång dem också, så det är lite svårt just nu. Men jag håller på att prova mig fram så det kommer bra ljud till exempel. Jag har köpt en ny mic, så jag håller på grejer med det, så det kommer ni få se i nästa video. Och sen lite övriga grejer.